Ja, välkomna till Fredagssoffan. Jag heter Janne Persson och jobbar som kompetenssamordnare här i Borås stad. Och idag så ska det handla om IT. Och jag har hört här nu att hela servicedesk i Borås stad ligger nere för att alla sitter och tittar på det här programmet. Och de tittar ju på dig då, Jan, naturligtvis. Jan Nilsson, IT-strateg i Borås stad, sitter vid min sida. Ja, vi ska prata IT. Det börjar väl med det här beslutet om IT-styrmodell i Borås stad en gång i tiden. Men det var ju Gjorde före din anställning. jag. Ja, det var det som var orsaken till min anställning. Okej. Och du har en kollega? Ja, Johnny Ekström som är IT-arkitekt här sedan i våras. Ja. Och jag började hösten förra året då. Ja, och den här IT-styrmodellen, den kom väl förra året, Ja, 2012 eller? den togs ju beslut om på våren där och sen så, eller hösten av våren 2012 och sen så utkristalliserades ju våra roller där i och sen så blev det en rekrytering. Och den här IT-styrmodellen, det handlar om tjänsteägare, tjänsteförvaltare. Berätta, vad är Ja, det detta? handlar ju om att få ett ägarskap till våra system och applikationer och att vi ska få en bättre kravfångst och behovsbild. Vad är det vi behöver IT till? Och där sitter ju vi då i vår roll på Stadskansliet som ett kitt emellan verksamheten och leverantören då. Dataservice och våra externa leverantörer utav IT. Vi hjälper Ja. dem att... Så vi nyttjar den IT vi investerar i på bästa sätt. Okej. Okay. Och då har det varit en jättestor upphandling här nu på vad vi ska ha för någonting i den, de kallar det IT-plattform då, eller så här. Ja, när jag kom så hade man ju också tagit beslutet i kommunfullmäktige om att göra investeringen på en ny IT-plattform. Och då behövde ju någon ta hand om den upphandlingen. Så Och jag det fick här. det som en liten bonus då hösten förra året. Och har jobbat med det ganska intensivt under den här tiden. Givetvis har fått en del tid till att jobba med IT-styrmodell och träffa förvaltningar och annat ute. Men väldigt mycket tid har gått till upphandlingen då. Okej. Okay. Och nu är det klart. Nu är det klart. Det togs ju beslut då att vi fick gå vidare med leverantören i kommunstyrelsen den 7/10. Och sen så gick ju då tilldelningsbeslut ut och sen är det ju överklagansperiod och sånt på det så det tog ju några veckor. Och sen så blev det en tilldelning någon gång i slutet på oktober till Atea som är vår leverantör då. Ja, du, det här med upphandling, alltså ni går ut med ett förfrågningsunderlag någon gång under våren 2013. Ja, först det var ett så kallat förhandlat upphandlat så man gör först en intresseanmälan där man ställer ett antal grundkrav på leverantörerna och så får de anmäla om de är intresserade av att sen lämna ett anbud. Och sen så gick själva anbudsförfrågan med det detaljerade förfrågningsunderlaget ut den 30/5. Och så hade man då sommaren på sig så att i augusti när vi kom tillbaka så den 16 så kom offerterna eller anbuden in och så hade vi en anbudsutvärdering, läsning, träffa leverantörerna och presentationer som ledde till att Atea var den som Du, föll det bäst ut tar ju där. ett tag med den här upphandlingen. Absolut. Det ska man veta när man ska ha in något nytt, att det här tar lite tid, va? Större system tar det tid. Ja. Det här är ju väldigt stort egentligen. Så här stora upphandlingar, det gör vi ju inte ofta för det är ju hela grundplattformen som bär all annan IT kan man säga. Och bra folk på upphandlingsavdelningen att jobba med. Absolut, och Ja. väldigt många som har varit med från dataservice Ja. som har gjort ett jättestort jobb också. Så att Härligt. det har varit Gott bra. att jobba tillsammans där. Och Absolut. detta får konsekvenser för mig nu som användare. Vad händer? Det får det så småningom, ja. Ja, så småningom. Ja. När ska vi rulla ut det här som ni säger? Ja, alltså det börjar ju nu med en detaljering utav hur det här ska sättas upp och sen är det ju en massa saker som ska bytas i datahallen, grundplattform för Köper inloggning man och sådana nytt i saker. Ja, man dataserver och grejer köper också en nu? del nytt men där använder man befintlig utrustning. Det är ju nya programvaror som ska på. Det är ju Microsofts kommundesign som det heter utav grundprogramvaror som ska på och det som ska sättas upp. Och sen så ska det ju då bli en ny klient. Alltså det du har på ditt skrivbord blir ju ett nytt innehåll i. Ny Windows-version,
ett nytt Office-paket. Och så det här med Open Office och så, det kommer inte att finnas kvar, eller? Det kommer alla köra i riktiga Office? Ja, då? Det kommer att vara Microsoft Office-program för alla. Både inom administration och skola har man möjlighet att köra det. Det här med programvaror, de har ju då 7.0 och 8.1 och allt vad det heter. Vad är det för modell, eller vilken version kommer vi ha nu? Det är inte 100% bestämt, men vi har ambitionen att vi ska kunna köra den nya Windows 8.1. Och vad talar för att vi ska göra det? Det är ju eftersom Windows 7, som är den äldre versionen, den är ju egentligen på väg att fasas ut när det här projektet är slut. Ja. Och jag tycker personligen det vore ganska olyckligt om vi installerar en programvara som är gammal redan när vi releasar den. Mm. Sen är det ju ett steg att ta Windows 8, det är ju lite annorlunda gränssnitt på den, men jag tror att det är värt att ta det steget nu. Jag tror alla är motiverade för att få något nytt och fräscht och att ta det. Och om jag förstod det rätt när vi hade ett förhandssnack här, att den är förberedd för iPad och Androider riktigt. Men det är ett OS som också fungerar på de plattor som har Windows som operativsystem. Det finns Windows-plattor också. Däremot våra iPads och andra kommer ju också funka i den här plattformen. Mm. Men du kan då också använda Windows-plattor som ett fullvärdigt arbetsverktyg. Mm. Okej. Okay. Och sen så blir det då inte Lotus Notes, utan det blir Outlook och så här. Det blir Outlook, en förändring för oss igen där med mailfunktion och kalender. Nytt mailsystem och kalender och de bitarna och samarbetsplattform med Lync, som det heter då, för snabbmeddelanden och sådana saker. Okej. Okay. Men det låter ju jättespännande. Mycket. Det är ju kanontrevligt detta. Mm. Du, här är ju mycket säkerhet också. Hur säkerställer ni det här då? Är det nya system för säkerhet och så också då, eller? Nej, grunden i säkerheten, den finns ju i plattformen redan idag, och den byts direkt inte ut. Däremot så det finns med i projektet att sätta upp grunder för att vi skulle kunna använda kortinloggning i framtiden. Det är förberett för det, men det är ingenting som... Så man har på bank att man sticker in sitt kort och så är man identifierad? Och... Ja, precis. Okay. Du slår en PIN-kod istället för användar-ID och lösenord. Då. Det är en tvåfaktorsinloggning som det kallas för, då, både kort och kod. Då. Men det är ju sånt vi använder idag mot sjukvårdssystemen, så kallat SITS-kort. Då. Ja, ja. Men det skulle kunna gå införa för hela kommunen så småningom. Men det är inget steg som vi behöver eller tar nu, utan det är något som blir för framtiden. Ja, och sen har ju vi haft två nät. Vi har ju haft pedagogiskt nät och administrativt nät. Mm. Hur funkar det nu då i framtiden? Det blir också ett gemensamt nät. Det blir, beroende på vilken roll du har, så får du dina rättigheter och tillgång till de system du behöver. Mm. Så att det spelar ingen roll om du jobbar i skolan eller i administrationen. En förbättring där också? Ja, det är ju en förbättring och en förenkling för de som jobbar i båda världar, och framförallt för lärare som behöver våra administrativa system, kommer ju komma in i dem lika lätt som i sina skolsystem. Ja, det är bra. Du, utbildning här måste ju bli en massiv utbildningsinsats när vi då går in i något helt nytt där med... Absolut. Det finns avsatt en stor påse pengar i den här satsningen för utbildning av personalen. Så att det finns med, absolut. Men det blir inte regelrätt sån här... lärare-elevundervisning, utan det blir väl IT där också, så att vi sitter vid datorn, eller? Grundutbildningen kommer att ske via webbutbildningar troligtvis. Mm. Mm. Vi kommer nu i början här på projektet att testa hur det ser ut. Så det kommer att bli vi har ett behov av att få in referensgrupper som är med och tittar både på utbildning och även på hur själva designen på din dator ska se ut, med att vi får rätt gränssnitt så det blir enkelt. Så det kommer gå ut ett upprop här så småningom, att vi vill ha in personer från verksamheten som är med och säkerställer att det faktiskt blir någonting som funkar för verksamheten. Det är ju inte ett IT-projekt det här, utan det är ju ett projekt för att det ska bli en bättre miljö för våra användare. Ja, det är ju lysande. Det har ju varit mycket gnäll här om det här med våran IT-miljö, och nu så blir det ändring på det.
Det är ju kanon här för alla våra medarbetare. Vi får väl avsluta här nu någonting. Vi har ju fått order på att ha det 8 minuter och vi har redan dratt över den. Har du någon fråga som jag har glömt här nu som du har tänkt på att ja, det vore bra som, att få fram? Det som pågår parallellt med att vi byter själva plattformen så uppgraderar vi också våra kommunikationsnät och också rullar ut trådlöst i kommunens lokaler, och det har ju gjorts med prioritet på skolan för att man ska kunna fortsätta sin ETH-satsning, och det var ju klart för våra högstadieskolor nu här till vi började höstterminen och rullar vidare nu med resten i skolan och förskolor, och även då andra verksamheter i kommunen kommer ju få det, så det är ju en parallell satsning, och vi bygger också bort våra långsamma förbindelser och får fiberförbindelser till lokalerna så att du lätt ska nå dina system och kunna nyttja det på ett bra sätt. Mm. Och så avslutningsvis här. Det här finns, informationen finns på intranätet. Du har en rubrik i vänsterspalten där på Precis. Första sidan. IT-plattform, vänsterspalten. Där finns också möjlighet att ställa frågor och få svar den vägen. Och det uppmanar jag att man gör när man har frågor. Så att vi får in dem i den kanalen och kan sprida svaren på ett bra sätt. Så att fortsätta att skicka in frågor där. Ja, det är ju lysande. Vi tar och tackar Jan Tack. För detta. En spännande arbetsuppgift du har här. Lycka till i framtiden. Ja. Och så tittar vi på vädret här. Det är ju molnigt lite grann. Det står -2 på våran lilla iPad som vi har här. Det blir en fin helg. Vad gör du? Går du ut och promenerar eller har du handboll eller någonting på gång? Ja, handboll ikväll. Handboll ikväll, ja. Så att det blir nog en del promenad och sen blir det lite jubileum. Jag är ju, bor ju i Alingsås och Alingsås handboll ska vara 40-årsjubileum imorgon, så det blir lite sånt. Då blir det lite fest. Ja, det blir inte så mycket fest för mig, men det blir på dagen en del aktiviteter. Trevligt. Ni får ha en härlig helg. Tack för oss.